där! Vem har vi här då? Leo Rott, nummer 5. Ja, och du har varit med ett tag i föreningen. Det har jag. Lera J20 kommer jag ihåg. Ja! Exakt, vi har J20. J18 också. Du har J18 också? Ja. Var kom du från innan dess då? Innan dess så spelade jag i Täby. Okej. Okay. Ja, när jag var liten, moderklubb i Väsby IK. Så. Ja, ja. Hur känns det? Blir du... Jag vet ju att du lirade inte så många matcher förra säsongen, va? Nej. Nej. Var du utlånad också? Nej, jag var kvar här hela säsongen. Du var det? Jag och körde, tränade, spelade, jag fick spela liksom. Men känns det som att du tar en tröja i år? Ja, ska jobba hårt. Ja. Tuff konkurrens och det är bara att köra på. Så. Vad är dina styrkor som defense? Defense, ja, alltså defensiven skulle jag säga min styrka. Alltså största styrka. Ja, så försöka spela enkelt. Ja. Det är de här första passen, är det din grej eller? Ja, försöker i alla fall. Ja. Det är viktigt att vara bra på det. Så. Ja. Har du tränat mycket styrka i sommar? Ja, men det har jag. Känner du starkare? Ja, starkare. Ja, det är. Och det är viktigt? Det är viktigt. Ja. Vad ska jag säga mer om? Personlig målsättning för säsongen? Personlig målsättning? Ja. Ja, försöka få göra så bra som möjligt i matcherna. Liksom, få spela mycket, ta för mig. Ja. Mm. Och målsättning för laget? Ja, alltså, först och främst skulle jag säga att bli topp 5 allettan innan jul. Liksom. Ja. Ja. Det låter som en vettig målsättning tycker jag. En härlig målsättning. Ja, perfekt. Jag önskar dig en god säsong. Tack för att du tog dig tid. Tack, hej.